kroken. Din koffe var en troll och lite till. I dator kan du sitta stängd i timmar. Med en sidor och foto extra svar. Vilket jobb tycker du är med? Men för dig det känns det fel. Mycket effektivt det gagnar ett kaféskap. Och har du egen liten täppa. När du har odlat blommor, blad och grönt. Tomaterna med mognaden fick kämpa.